Hej och välkommen till DD's Garage. Ja, idag är det tomt här på bänken. För idag ska vi svarva lite. Jag är en följare till min YouTube-kanal som håller på med lite... Han knackar, ringar till fingrarna. Och han frågar mig om jag kunde svarva en axel åt han som var ifrån 16 mm upp till 22. Så sa jag, jo, det kan jag göra. Och sen påtalade han att han hade lite mopeddelar som inte han behövde. Så jag tänkte att ja, någon liten bytesaffär och kanske någon liten peng emellan. Men jag gillar bytesaffärer, så jag tänkte att jag tillverkar en axel som han kan ha och knacka ringa emot. Så att lite svarvning och sen tittar vi på mopeddelarna senare i filmen. Så att jag tyckte vi kör igång på en gång då. Ja, kom igen! Ja, och en liten kik här på min gamla svarv. Den är byggt i England 1946. Ska den vara tillverkad som jag har förstått. Och den heter Liten Lille John heter den. Jag har haft den här i, i ganska många år har jag haft, och den har verkligen hjälpt mig väldigt, väldigt många gånger. Och det är som sagt, det är steglös hastighet, man ställer hastigheten hur fort den ska gå här. Gör man, och sen har man, om man ska göra gänga. Och, så att, nej, den här har faktiskt väldigt mycket grejer som en stor svarv också har, trots den här är så liten. Men... ja, vi börjar väl med att ta lagom och bita och svarva ner till första 16 och sen 17, 18, 19. Ja, men vi borrar väl ett litet hål här så vi kan köra med den här. För jag är lite orolig för när vi får lite längd på den. Nu absolut ska jag bara vara här svarva. Men det kan bli lite vibrationer i den ändå. Så att vi börjar med att borra ett litet hål. Så vi kan använda när vi kommer ut en bit. Så att vi börjar med det. Ja, och kom igen! Ja, då tar vi väl och gör ett litet centrum i den. Ja, vad du ser då. Om vi gör varje steg 30, vi gör en 40. Så man kan komma åt och knacka ordentligt. Så, sen försöker vi hålla oss 2 mm ifrån kanten här. Och då blir den 40 mm lång. Sen ska den här vara 16 mm. Det börjar med. Så tur ska det inte bort så mycket material. Men ja, det blir väl en del material som ska bort i alla fall. Ja, när man då kör vi. Inte om jag ska... Kan jag märka på här, bara för skojs skull. Se hur noga vi kan hålla oss till det.
lägger vi på 16 mm. Och då tar vi och kör klart den här då. Ja, låt oss kolla då. 16. Ja, vi säger 40. Den ligger lite under, men det blir bra. Ja, då ska den här vara 17 då. Då kör vi! Komma en. Så då. Fyrtio lång. Japp. Se, den är nästan ingen varm alls. Inte var märkningen tog vägen. Japp. Ja, då kör vi igen då. Nu är det bäst jag dubbelcheckar nu. Sexton, sjutton, den ska vara 18. Den är 19 nu. Ja, låt oss kolla då. Arton millimeter. Ja, då kör vi klart den. Japp, det är bra. Ja då, då kör vi igen då. Jag tyckte jag hörde något litet ljud i den. Frågan om man ska ta stoppa dit den här. Om den är tillräckligt spetsig för att. Se hur den beter sig. Ola, vad får vi se då? Då går vi igen. Japp, 19. Jag vet inte hur bra ni ser det. Ni får lita på vad jag säger. Japp.
Ja, då tar vi nästa då. Den är 20,4. Nu har vi en katt utanför som vill in, men han kan tyvärr inte komma in hit nu. Det är fullt med spån på golvet. Ja, kolla nu då. Hopp, 20 mm. Låt oss kolla nu då. 21,2. 21. Ja, låt oss se om längden blev okej. Okay. Japp. Ja, då kör vi. Jo, han sa ju från 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Så att vi tar väl och runda av hörnen lite och snygga till den lite. Ja, då tror jag flyttar kameran lite. Ni ser ju vad skiter det blir överallt. Ja, ta lite sandpapper bara. Sen när man kör med sandpapper, då lär man köra väldigt försiktigt. Ja, så där då. Den här blir bra som 17. Ja. Ja. Ja, den blev riktigt bra. Så får vi hoppas på att den som ska ha den gillar den lika mycket som jag gör. Men ja, det får jag lämna den till han imorgon. Men för gärna del kommer det bara att ta ett par sekunder. Så får vi se vad jag fick tag på för mopeddelar. Och nu har jag väl ett par timmars städning här på golvet. Men vi hörs om en liten stund. Hej då så länge. Ja, nu är det dagen efter och jag har
dammsuget, jag har blåst med tryckluft och jag har dammsuget och jag har blåst med tryckluft. Och sen har jag smått in med lite olja överallt så den är klar till nästa gång jag ska använda den. Och nu har jag bara och bytt åt mig lite mopeddelar så vi tar väl lite. Ja, och en liten tjuvkike påse. Nej, vi går igenom alltihop här på bänken. Ja, och kom igen. Hopp, och här har vi en ny krök till en sån moped som jag har. Den här kröken är rak. Den som jag har en liten böj på, men hur bra som helst att ha. Sen har jag fått tag på vänster sida av motorhalvan. Och den är ingen fel på. Lite repor, men hur bra som helst att ha. Och höger sida med avtappning och påfyllning. Och nivån sitter här på själva motorn. Den är också helt intakt. Det är någon liten repa här, men gör absolut ingenting. Och gängarna ser fina ut. Så att, det är bra. Sen en förgasare till en sån moppe. Den här ser lite annorlunda ut. Jag har ju choker som sitter här. Och då ska det vara borrad hål där för chokervajan. Men jag tror att chokern sitter utanför på den här modellen. Men den är komplett med allting som hör till. Så det är bra. Komplett. Till remmen som ska sitta. Den här ska sitta på veven. Och den här delen är kopplingen. Och jag ser inte vad som står, om det står 29032-44 tandrulle. Den här står det ingenting på, men ser väldigt väldigt fin ut. Så att ja, det är bra att ha. Och sen ett Stara originaldrev, 13 tända verkar det som. Men den är begagnat. Det är bra att ha. Sen fick jag sånt här band som ska sitta runt kåporna. Ska sitta så där runt kanten. Som fick jag tag på. Och sen fyra stycken gråa vajrar till mopeden. Så får man se vad man kan göra dem. Man kan alltid klippa och sätta på någonting annat om man vill ha det till. Men det är fyra stycken i alla fall. De är nya. Det är bra det. Sen en cylinder till en sån här moped Monark. Som är komplett använt skick, men hur fin som helst. En topp till en sån motor utan pysventil eller dekompventil. Ja, det är bra. Det där blir bra. Och sen kolvringar, 38 mm, passar till den cylindern. En ny bensinkran. Klämmer till avgassystemet. Ett nytt bensinfilter. Två stycken fjädrar till kicken, som jag har förstått. En komplett begagnat koppling med kopplingsplattorna och skivorna. Men som sagt, den är begagnat. Men det är bra att ha.
Och sen lilla röra som ska sitta nere vid kopplingen när den går in mot motorn är sånt. Två stycken justergrejer till bajerarna. Sen fyra stycken sådana. Jag inte har någon aning om vad det är till. Men den fick jag också med. Gummit till fotbromsen och till kicken. Det fick jag också med. Så då, då är påsen tom. Ja, det var ganska många grejer jag fick med. Och som sagt, jag fick betala en liten slant emellan. Men ja, jag är nöjd till 100%. Och killen som fick den här axeln med olika mått på, han var också jättenöjd. Han hade inte användning för de här delarna överhuvudtaget. Den bara låg och skräpade hemma med han. Så att ja, jag är jättenöjd och jag vet att han är nöjd också. Kanonbra. Ja, ja det gick ju bra det här. Nu har jag lite mopeddelar. Visst, jag har inte användning för allting. Men jag vet, förr eller sen, då kommer det gå åt. En del av grejerna kommer hamna på Monarken där. Som, ja, bromsgummit och kickgummit. Och lite sånt här kommer gå åt. Ny bensinkran har jag, men ja, nej, det här var precis vad jag behövde. Och nu har ni sett som sagt min gamla svarv, hur den funkar i alla fall lite grann. Och det kommer säkert mer film på den senare när vi ska göra lite grejer och sånt. Men ja, som sagt, gillar du filmen, glöm inte bort och ge den en tumme upp. Och följer du inte, gör jättegärna det så inte du missar nästa film på vad det nu kan vara. Men ja, då är det egentligen dags för mig att önska en fortsatt trevlig dag. Då blir det hej då!